哈，确实是的。安装。我去！什么钥匙？我那是破费。哎，你往这一年里，然后你特地不贴了，对不对 ？Like。我操！哈哈 ，I've lost them。Oh, perfect. Oh, nej, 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 nej! Men vad tusen! Va? Jag absorberade den! Jag fick dig! Rädda mig, din douchebag! Jag hoppar på båten! Ja. Hej då. Vänta på mig. Men vad? Vad det var för? Vad? Vad? Hur länge sedan var det? Det var precis innan du kom tillbaka. Det var inte trevligt. Barrow. Ah! Ah! Vad gör du? Går det att köra? Tror inte det. Shotgun! Vart blev det? Vi är inte jävla bilfråkare på att köra! Vänta, jag kommer. Det är två stills. Vänta! Det finns en fin bil där borta. Kör! Där! Vad händer med kameran? Ska vi vänta på Pontus? Nej. Nej då! Och tusen var vi flyger! Fuck! Det här är det längsta jag har kommit så länge! Och tusen! Och ett tak! Den här bilen är bäst. Ja. Åh, nu vet jag leva mer. Men! Jag vill ju hoppa ner och dö! Emil, kom då! Försöker! Du Milfas, gå till den där spelautomaten. Hej Buddy! Jag kommer inte hit. Det är min dator där. Emil, titta! Det är det här spelet här. Det är rip på Tetris som inte går att spela typ. Och det blir efterlistat det där. Emil! Men det kommer inte ut! Nej! Vad har du gjort? Jag blev efterlyst för att se vad det var där. Vi väntar på polisen, kan du komma till oss här inne? Nu! What? Vart tog du vägen? Hej, Buddy! Hej, hej! Nej! Jag dör ju bara av den! Vad gör du, Milfa? Den där bilen brinner! Buddy, den där bilen brinner! Men! Är det polisen på ett hit? Nej! Kolla, om jag hänger kvar så här, då kommer jag flyga iväg. Åh tusan! Jag flyger rakt upp! Åh tusan! Taket. Boom. Åh. Polismacken, det finns en kvar.
in. Ja, men vi ska köra in i dem. Jag har förstört allting. Det är bilen, du är spring! Ta polisbilen! Nej! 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 Vad? Vart tog du vägen? Va? Jag överlevde! Ta polisbilen! Inget hände! Det brinner! Nej! Jag kan göra honom nu. Vad är det vi gör? Au. Det blir så precis den där bra scenen. Hey Waldo! Det är gamla Waldo! Det är gammal! Han försvann! Han gick in i gusten! Han gick in i lekställningen och försvann! Nu måste vi hitta ner! Vad håller den killen på med? Varsör, få inte oss efterlysta! Kör inte in i den där gunställningen förresten, vi kommer försvinna då. Jag vill säga, inte gunställningen, jag menar... Hej, hallå! Lappen har tändes, du körde in i tanten. Se! Det var tusen... Jag såg inte... Det hamnade på mig. Lys det för. Jag har inte gjort någonting. Åh! Åh, yeah! Oh, vi kuckar! Vi laddade på taket! No! Emil, film den här! Let's go! Hej Emil! Polisen sprängdes! Varför kör du rakt in i det? Au! Wow! Det var längre än mig och Milfas. Ja! Om jag hoppar ut kommer jag dö då. Nej! Vad tusen! Emil, hjälp mig! Nej, nej, nej! Och nu kommer bilen också. Nej, jag gör det inte. Nej. Vad dick från hjul? Men... bilen. Ja, jag hade en känsla att det skulle vara så. Vad gör han? Åh, du är typ här framme. That's terrible. Först en tid. What? Nej! Din fula kurka! Vann jag? Ja! Aj, tror jag. Jag ska skriva av. Är det du? Jag dör. Du är nästan död. Ja. Och det är där du ska hoppa, Emil. What? Du fixade så en mopedist svängde sönder mig. Vad gör du? Vad var det där? Vad är det jag gör? Alltså, Emil, du borde ha hållit den här när man spanar nära varandra. Det är bättre. Ja, men det är party, man. Ja, men det är roligt. Och jag landade på ett tag och studsade över lite annat. Men... kom hit, pintud. Som körde, men det var Milfas. Det var bumper car! Vad hände? Det är fel. Alltså, var... Aj. Jag fick slå en gång. Vad gällande här uppe? Kolla! Wow! Det tog inte lång tid och den är rena svart rök. Den dog. Rakt på vattenskinnet. Och det funkar fortfarande. Den brinner! Men det är soptunna i vägen i snill. Men flytta på den! Ut! Vi kanske kan ta med paketet. Ut! Vart är den? Och det är där nere. Jag kan hjälpa dig över.
Nej, det är inte bort. Backa in! Putta mig! Nej! Det var så nära! Nej, nu brinner mina hjul! Du är för långt åt sidan! Nej! Vad tusan! Gurka! Vad? Vad gör du? Men parkera den nu på bra ställe. Rättare sagt här. Tusan. Det var perfekt av dig. Va? Vad du sa? Du är snill. Tillbaka. Aj. Jag flög åt andra hållet. Och min bil fastnade i himlen. Oops. Men jag kan ställa mig upp. Hur fanns jag skar? KABOOM! Vad är det ifrån? Omedsvar. Fuck you! Men sånt här använder de ju inte två år. Jag kommer vapen. Vad gör du? Aj! Aj! Vad händer? Du är i vägen! Du kom in! Va? Men det här! Så vad händer? Ja. Men nej! Jag ligger på dig! Men varför står det att du körde över mig för? Hitta fordon så bara proppar vi enan. Wow! Vad tusan! Jag ska 360 nu. Oh yeah. Au. Jag kommer före. Ah, gå igen. Precis på kanten. Yeah. Va? Hej, min gud. No, nej, min vi har till kyrka. Kolla på mig. Nej. Åh, jag kom ut. Vad händer i soffan? Ger dem inte alls, vad stackar jag? Jag kör alltid med kabel. Ja, för mig brinner de inte så fucking. Just det lilla till så dör jag. Okej. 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 Nej, det är seriöst! Are you fucking... Åh, vänta lite. Åh, ja. Jag har ju skjutit dem 5 gånger! Stö! Vad Oh, damn. Jag trodde du skulle ha en helikopter. Oh shit. Gå. Nej, sluta din gurka. Nej, det är nej. Aj. Det var inte rätt skit. Det är jag som man skojar. Jag har inte sett det. Nej! Hej då! Rosa affär! Vad var det där? Vad kul det? Åh, tusan! Du, ställ
dig köpa bakpulver. Bakpulver. Sitter polisen på att jag körde på honom. Jag är nästan död. Måste alltid ha. Vad var det där då? Perfekt dubbelbarrel. Oh wait. Nu försvann! Vad har blivit det? Smidderum.